Jag och varmt välkomna till Frihetsnytt. Idag ska vi ha ett samtal om Islam och yttrandefrihet. Och detta med anledning då av att det har varit mycket ståhej kring Rasmus Paludan, eh, politikern som har varit här och bränt koraner ett antal tillfällen. Och därför ska jag prata lite grann med Tobbe Larsson. Mm. Eh, vad tycker du om att man bränner koraner? Först och främst skulle jag vilja säga så här, att det är också viktigt att lyfta fram den positiva aspekten med det här. Eh, därför att det är inte bara dåliga saker. Det är mycket konflikt, det är mycket upprörda känslor. Men det finns också en eh, eh, positiv eh, utkomst utav det här helt enkelt. Men eh, låt oss besvara din fråga då och, och, och börja med hu hur jag ser på att, att bränna koraner. Nej, jag tycker att det, det är på många sätt väldigt, väldigt bra. Därför att eh, det sätter på något sätt det här med yttrandefriheten eh, i fokus. Mm. Har vi yttrandefrihet? som vi ska ha enligt grundlagen eller har vi inte. Och jag, polisen har ju nu i något av de sista tillfällena eller om det var det sista tillfället, valt att inte ge Paludan hans grundläggande eh, rätt att få, få uttrycka sin åsikt på grund av att, att det, det ansågs bli för mycket liv, för mycket bråk helt enkelt. Nu fick de ju en tillrättavisning eh, av, av myndigheter som sa att det, man kan inte göra så, man ska få demonst ha demonstrationsrätt mm. även om man bränner koraner. Så jag tycker ut ur den aspekten så är det väldigt bra. Det sätter, liksom, det sätter det här med yttrandefriheten och hur det ser ut i verkligheten på sin spets. Men tycker du, eller kan du förstå de muslimer då som blir kränkta av det här? Jag skulle vilja stanna kvar lite vid om det finns negativa saker eh, också. För att det finns faktiskt eh, en del negativa saker. Det skapar väldiga konflikter i samhället. Men jag tror de konflikterna är nödvändiga. För det är ju en hel del muslimer som blir kränkta över det här och säkert andra människor också. Men samtidigt, jag tror det är nödvändigt för att vi verkligen ska få tillgång en diskussion kring vad vi har för yttrandefrihet i verkligheten. För det är väldigt lätt att skriva att vi har yttrandefrihet och vi har massa fina grundlagar och sånt i massa papper. Men det är ju vad vi har i verkligheten som är det viktiga. Vi ser ju det exempelvis kring det här med invandringen. Eller coronan. Eller klimatfrågan. Och massa andra frågor. Att i praktiken så ska vi kunna yttra oss. Men i, i, eller i teorin. Men i praktiken så har man kunnat förlora sitt jobb för att man har varit coronakritiker. Att man har haft en annan åsikt kring klimatfrågan, om det finns ett klimathot eller inte. Eller att man har haft en annan åsikt i invandringspolitiken. Det finns en mängd frågor idag där man i teorin får ha vilken åsikt man vill. Men i praktiken så kan man förlora både jobb och allt anseende bara för att man har uttryckt fel åsikt. Så att det här som Paludan gör, det tror jag är bra för det, det kommer att sätta saker på sin spets. Men det finns också en nackdel. Det blir mycket konflikter. Och, och, och sånt. Men tror du att folk, nu när de har uppmärkt, det här har uppmärksammats så mycket, tror du att det kan bidra till att människor ändrar åsikt lite grann och kanske inser liksom att ja, men det här kanske är vid första anblicken kanske de tycker att det är hemskt att göra så, att elda koraner. Men att de sen inser att ja, men det kanske är riktig yttrandefrihet om vi går den vägen. Jag kan inte svara på hur folk tänker och det beror nog alldeles på. Vi har väldigt mycket muslimer i vårt samhälle och jag tror inte alls de gillar det här. Men det finns också en hel del svenskar som tycker att det är fel. Så finns det en hel del svenskar som tycker att det ska vara helt okej. Okay. Mm. Så att det beror nog på vem du frågar. Jag tänker på svenskarna då, att om, om de ja. ändrar åsikt. Jag tror att eh, många svenskar tycker att eh, muslimer, de har fått en sämre bild av muslimer. I och med att eh, den mediala bilden har ju varit att det har blivit kravaller och bråk och de har slagit under polisbilar och så vidare. Mm. Jag tror att vanligt folk blir, blir rädda för muslimer. Eh, får en bild av dem att de är farliga och obehagliga. Tyvärr så är det så, eller tyvärr, det är så. Eh, ja, kanske de borde de ha agerat man, på ett annat sätt. Ja, hur, för att... hur de skulle ha agerat, det kan man ju prata länge om. Jag tror att de hade tjänat väldigt mycket på att ta en, en öppen och bra diskussion, eh, deras ledande företrädare, att diskutera det här. Eh, nu har många valt en ganska våldsam linje, vilket eh, jag tror inte man får med sig folk på den linjen. Nej. Det, men jag tror inte på att skrämma folk till rätt åsikt, utan mm. jag tror att det bästa är att eh, ta en lugn och sansad diskussion och förklara. Hur, hur man upplever saker och vad man har för ståndpunkt. Mm. Men det är min åsikt. Mm. Nej, men Absolut, jag håller med. Eh, att kanske föra fram varför de blir så eh, ledsna och kränkta av det här. Mm. Istället. Men Förstår du de muslimer som blir kränkta då när man <coughs> bränner koraner? Alltså Jag förstår ju det, eh, naturligtvis. Jag menar, det finns ju saker som jag eh, har blivit väldigt kränkt över under åren. När vanlig media har, har lyft fram. När man har försökt att kränka vår svenska kultur och våra seder och bruk och sånt. Men jag menar på att jag kan ändå inte acceptera det. För att man måste förstå att det är en del utav yttrandefriheten. Att faktiskt kunna acceptera att man blir kränkt. Men som sagt det är svårt ibland. Därför att var går gränsen mellan yttrandefrihet religionsfrihet och andra friheter. Det kan tyckas självklart men det är inte alltid självklart. Men jag menar ju på att en av våra viktigaste friheter, kanske den viktigaste, det är yttrandefriheten. Det är den vi ska sätta högst upp på listan. Mm. Tycker du att det visas större hänsyn till muslimer och invandrare när det gäller vad man visar i samhället eller inte? Jag tycker att det har gjorts det sista tiden. Jag vill ta en parallell. Det var väl när man hade den här Ecce home utställningen hette den, va? Det var väl någon, något initiativ, jag det var någon innan, kyrk, innan från kyrkan eller utifrån. Men oavsett det, då tyckte media att man skulle acceptera det här. Det var en del av yttrandefriheten. Man skulle liksom köpa det här. Så att alla journalister var ju på det spåret, eller de flesta åtminstone. Att det, det ska man acceptera i en demokrati, med yttrandefrihet. Men det är inte samma ljud i skällan nu. Utan det är många journalister som tycker att Paludan är en bråkmakare. Man ska inte hålla på och kränka religionen på det sättet. Så man märker att man har anpassat sig på ett annat sätt efter islam och, och, och muslimernas åsikter här än man gjorde bland, eh, när kristna hade åsikter och kände sig kränkta. Man behandlar dem olika. Mm. Det är helt uppenbart. Hur kommer det sig? Ja, det är egentligen en djupare fråga. Men jag, jag tror väl att det handlar mycket om att det finns intressen som inte har velat att kyrkan ska ha den framträdande roll den har haft. Och att man gärna vill motverka kyrkan. Det är bara att titta på alla filmer. Så fort de lyfter fram kristna så är det oftast i en dålig kontext hela tiden. Det är aldrig en positiv kontext. Det var lite som man tittade på filmer för ett antal år sedan, Hollywoodfilmer. Då var det alltid så att boven han bröt antingen på tyska eller så var han någon muslimsterrorist. terrorist. Och det här har ju ändrats sen med tiden beroende på vem USA har sett som sin fiende. Så att eh, idag är det inte okej att eh, utmåla en, en så att säga, motståndare eller en fiende eh, på ett visst sätt. Men på ett annat sätt är det helt okej. Mm. Just det. Men tror du man bränner Koraner för att man älskar yttrandefrihet eller för att man avskyr islam? Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte vad Rasmus eh, Paludan har för man säger, avsikter. Men jag kan tänka mig att det är en blandning. Men han eh, tycker nog mycket om yttrandefriheten och tycker den är viktig. Han har ju sagt att han ser att den är hotad i, i, i Norden och Europa. Att islam får en starkare och starkare roll. Eh, mer framträdande roll. Men jag tror också att det handlar väldigt mycket om att han ogillar Islam. Han menar ju på att de är ett stort hot och de är farliga. Eh, skulle vara intressant att veta om han har samma inställning till eh, eh, Om det är okej okay att göra samma sak som han gör med Koranen. Om det är lika okej okay med Bibeln eller Toran för judarna eller någon annan religion. Mm. Jag misstänker att han kommer att svara det, ja på den frågan. Den det... frågan borde han ju ha fått av någon kanske. Ja, ja men mm. det är förmodligen mm. så om man inte är en hycklare, vilket jag inte tror att han är. Jag känner ju inte honom. Jag har aldrig pratat med honom, men, men om det är så att han verkligen står för yttrandefrihet på riktigt. Då ska med det sättet som han behandlar koranen, ska ju då, kunna, då ska det gälla för alla. Mm. I så fall, tänker jag i alla fall. Ja fast det måste ju inte vara han som gör det då utan det kan ju vara någon annan. Men han ska ju acceptera hans det, ja, det. Hans inställning? Mm. Ja just hans inställning. Jag menar det är många som kommer och pratar om att ja men det är viktigt att vi har yttrandefrihet, alla ska ju få tycka vad de vill. Vänstern säger så ofta. Men sen när det kommer till andra frågor, ja då gäller inte yttrandefriheten längre. Mm. Det, det är lite som um, det här med invandringen. Det är helt okej okay att säga att vi ska ta emot 100 miljoner invandrare. Eller hur mycket som helst och säga de mest radikala extrema sakerna man kan tänka sig. Men det är inte, inte okej okay åt andra hållet. Utan det är okej okay att man har total yttrandefrihet när man har det åt rätt håll. Mm. Men när man har det åt fel håll, det gäller inte. Och det gäller ju många många revisionistiska händelser exempelvis. Jag menar, ta det här um, uh, mordet på, jag vet inte, vad det, armenier i, uh, mm. i Turkiet. Ja. Jag är inte så insatt i den historien. Men vad jag har fått för mig, kan vara fel också. Så, så, så ägde det någon, någon form av folkmord igång där. Ett stort antal människor mördades i alla fall. Och vad jag förstår så är det olagligt att ens hävda det. Och, och sånt tycker jag är ju helt fel. Mm. Jag menar, det är, oavsett om det är sant eller inte. kanske inte är sant, det kanske är sant. Så ska man kunna ifrågasätta. Man kan inte stifta lagar som ifrågasätter att inte få ha en åsikt, även om den är fel. Eller om den är rätt. Mm. Jag tror på i princip total yttrandefrihet. Mm. Men finns det någonting då som är heligt som man absolut inte får kränka, enligt dig? Jag tycker den första bo frågan borde vara, vad är heligt? Jag menar, ja, vad är i, heligt i, enligt ja, dig ja, idag, vi I varje fråga. land så har vi ju massa saker som är heliga för oss. Mm. Och det kan ju skilja sig då från ett land till ett annat. I vissa länder så är korna heliga. I andra länder där är det är andra saker som är heligt. Men i de flesta länder kan man ju ändå se att det finns vissa gemensamma nämnare. Man tycker att det här med kvinnor, barn, sätts lite högre och ska skyddas lite mer. Vissa tycker att flaggan ska vara helig. Vissa tycker att religionen och dess gudar och så vidare ska vara heligt. Men det är viktigt att det kommer igång en diskussion om vad som är heligt. Och vad som inte är heligt. Och det som är heligt, vad ska få ifrågasättas och inte ifrågasättas? Vad ska vara en del utav yttrandefriheten att ifrågasätta som är heligt? Och vad ska inte vara det? Jag tycker att man ska vara väldigt, väldigt tillåtande där. Därför att det är farligt när vi börjar sätta upp gränser för vad man inte får tillåta och tillåta med motiveringen att det är heligt. För om saker kriminaliseras, eller inte tillåts, då plötsligt kan det vidgas upp till att gälla allt mellan himmel och jord och plötsligt så får man inte ifrågasätta någonting. Jag menar, att tar exempelvis det här med svenska flaggan. Under lång tid har det ju faktiskt varit förbjudet att, um, att skända svenska flaggan. Jag vet inte om det är så idag, det är det säkert inte. Men, men under lång tid har det åtminstone varit det. Man får inte elda upp svenska flaggan eller göra vissa saker med svenska flaggan. Uh, därför man har sett den som någonting heligt, någonting som symboliserar något viktigt vi har tillsammans. Uh, och Det är klart att eh, om vi ska ha en sån regel, vilket jag ja, lutar mot att vi borde ha faktiskt. Då eh, finns det risk då för att vi utökar den. Och vad går gränsen för när eh, yttrandefriheten ifrågasätts? Det är inte alldeles enkla saker det här. Därför att ibland tänker man att det bästa sättet att undvika att det här, det här lilla öppnandet av porten, innebär att hela porten öppnas upp. Du menar, så skulle det, vi förbjuda sk ja, alltså man, skändande man av flaggan så kan det bli fler saker ja, som kommer alltså, på det? Gör man ett undantag, då kommer jag ett till, och så gör man ett till. Det ser man ju gång på gång hur våra, eh, ja, de som hatar våra friheter, hur finanseliten, de öppnar upp dörren genom att få till stånd ett litet undantag och sen öppnar de dörren mer och mer och till slut så, ja så är det bara undantag. Det mm. finns inga gränser längre. Okay. Och det gäller ju invandringen. Det gäller ju alla områden i samhället. Det är, det är deras taktik att öppna upp. Titta exempelvis på, på NATO nu. Nu kanske vi ansluter oss till NATO. men Från början var det ju tydligen NEJ vi ska inte ansluta oss till NATO. Och sen så börjar man med att ska vi inte samarbeta lite? Vi är på lite och sen lite mer. Och till slut så sitter vi ihop med dem i alla fall. Mm. Mm. Det är den här salami-tekniken. Salami Små, små steg som leder i en speciell riktning som till slut eh, gör att man når sitt mål, helt enkelt. Mm. Tobbe, du säger att du är för total yttrandefrihet, sa du alldeles nyss. Eh, tycker du då att man ska få ifrågasätta kristendomen, judendomen, alla andra religioner på samma sätt som man kritiserar islam? Absolut. Det ska man få göra. Man ska få ifrågasätta alla religioner. Uh, sen kan man ju fråga sig om vissa religioner ska ha en särställning i Sverige. Och jag är av den uppfattningen att uh, så borde det vara. Kristendomen har ju haft en särställning. Det var ju där jag uh, var på mina skolavslutningar, i kyrkan. Mm. Och uh, jag ser ju att kristendomen ska återfå den särställningen. Vilket uh, de nuvarande politikerna vill ta bort. Uh, de vill ju likställa alla andra religioner med, den, med kristendomen. Även om jag själv inte är religiös. En gång i tiden var det ju de kristna som kom hit och tog död på de som bodde här, som inte ville tvångsdöpas och liknande. Men det där är en annan diskussion. Men det är en viktig diskussion, för att det som pågår idag, är att vår yttrandefrihet, våra friheter, mötesfriheter, rätten till våra kroppar, om vi ska vaccineras eller inte, våra mänskliga rättigheter, alla de här frågorna, de är viktiga därför att de här värdena står på spel idag och de flesta fattar inte det, att det pågår. De förstår inte att allt det vi har tagit för givet och kämpat för i många hundra år håller på att tas ifrån oss. Men om man då ser, visst, vi, har, vi, är inte ett, vi har ingen statsreligion idag, men vi har ju ändå den här kristendomen sen många, många hundratals år tillbaka. Eh, kan, man, kan man då säga att, den, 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 att kristendomen borde ha en starkare ställning, eh, ett starkare skydd, än till exempel judendom eller islam i Sverige? Ja, men det är väl klart man kan säga det. Men, eh, men det har den inte idag. Nej, men borde det vara så? Enligt min åsikt borde det vara så. Vi har ju våran kultur. Vi har ju våran religion. Vi har ju våran historia. Nu försöker de ju de försöker ju steg för steg eh, göra vårt språk, vår kultur, som, som, de försöker förminska dess betydelse så att de inte längre har den här särställningen. Det är det de gör. Det här är ju ett medvetet spel. De vill inte ha nationer. De vill inte ha kulturer. Utan finanseliten, de vill ha en, ett folk. De vill blanda ihop alla folk. De vill ha en kultur. En konsumentkultur. De vill ha en världsregering, de vill ha en världsbank. De är inte intresserade av någon mångfald på riktigt. Det intressanta är att de går ju till... De, de, de får ju ut eh, åsikten om att de, finanseliten eller globalisterna, kallar du vad du vill, att de på något sätt skulle värna kulturer, värna folk och värna olikheter. Tvärtom. De vill utrota olikheter, de vill utrota kulturer. De vill, ut, de vill utrota allt. Som på något sätt eh, är ett hot mot deras agenda. Och deras agenda leder till, eller kom, vill de ska leda till, en världsstat med en världsregering med en valuta. Och det ska vara i digital form. Mm. Och eh, när Paludan gör det här som man gör, Rasmus Paludan, man kan tycka vad man vill om honom. Jag har hört att det är väldigt många människor som är väldigt kritiska till honom. Eh, eh, bland annat för eh, det här som händer med de här eh, han var ute på någon sida och det var någonting med småpojkar. Nu vet jag inte ens om det är sant. Det kanske bara är förtal från maktens sida. Eller är det sant? Får jag tillfälle någon gång så ska jag fråga honom. Jag hörde någonting om att det hade sänts någonting på Samnytt om det här. Att det tydligen inte var sant. Men oavsett eh, vad man har för åsikt om Paludan. Eh, eller, eller så. Så är han en person som ser till att slå ett slag för yttrandefriheten. Genom att han för upp den frågan på dagordningen. Mm. Jag hade ju önskat att, ja, att det här togs upp av någon annan mycket, mycket tidigare. Det här är på något sätt... Nu kommer en man från Danmark och gör det här, och gör det här för vår yttrandefrihet. Ja, alltså om man gör det för yttrandefriheten, ni vet jag inte. Han säger det åtminstone. Eller om man bara hatar islam. Jag vet inte vad han står. Jag har hört att han ska vara prosionist, kanske han inte är. Eller så är han det. Jag har ingen aning. Men oavsett vad han är och inte är, så är det intressanta effekterna av hans agerande. Det gör att frågan om yttrandefrihet och var gränserna går kommer upp på dagordningen. Mm. Och det är det viktigaste. Absolut. För det vi behöver idag, är att vi behöver mötas. Människor från vänstern till höger och allt däremellan. Vi behöver mötas kring de här viktiga värdena. Som frihetsfrågorna, yttrandefriheten, mänskliga rättigheter. För att det är de som står på spel. Makten kommer inte kunna behålla makten om de inte fråntar oss våra fri och rättigheter. Det går inte. Det är det de håller på med nu. De vill att vi ska vara konsumenter. Och konsumenter, de, de, de ska inte ha några fri och rättigheter. Utan det ska bara vara konsumenter. Och då behöver vi inte kulturer. Vi behöver inte olikheter. Utan vi ska vara som robotar som föds och, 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 och indoktrineras i, i skolor som egentligen inte lär ut kunskap, utan istället indoktrinerar folk. Och sen kommer vi ut därifrån och då blir vi konsumenter som tror vi är fria fast vi faktiskt har bojor fast de är osynliga. Tycker du att det finns gränser för vad man får säga och inte säga? Ja, det finns vissa gränser. Och det är att ha åsikter som direkt leder till att andra människor kan skadas. Men då ska det vara väldigt tydligt. Det vill säga Ja, det är väl mer uppmaningar skulle jag säga. Om man uppmanar folk till våldshandlingar, då är inte det okej. Okay. En del har Men ju liksom åsikter, uppmanat andra till självmord. Så länge inte åsikter direkt skadar någon. Men det är också en tolkningsfråga. där, för Vissa menar ju på att den här åsikten kommer att leda till att människor skadas. Och det är väldigt lätt att dra slutsatser som är dessutom inte alltid så logiska, att åsikter ska förbjudas. Men jag tycker, att nej. Alla åsikter ska tillåtas. Men inte när det handlar om att uppmana folk till våldshandlingar som leder till att andra faktiskt kan råka illa ut eller bli utsatta för våld. Mm. Som jag ser det. Men det finns ju, mycket av det som är fel idag är ju kriminaliserat. Men tyvärr så har vi ju inte lagar som i tillräckligt stor utsträckning. Eller vi, vi har inte resurser, vi har inte ett rättssystem som kan tillgodose att lagarna kan efterlevas. Vi ser det hela tiden. Folk gör massor av kriminella saker. Och med rättssystemet lägger bara ner de här utredningarna för de har inte resurser att se till att de efterlevs. Så då spelar det ingen roll vad som står i den där lagboken. Mm. Mm. Den 20 augusti kommer det vara en Svenska bok och Mediemässan igen. Mm. Och då kommer ju ämnet yttrandefrihet och även kränkning av människor att tas upp. Eh, varför, ska, varför, varför ska man ta upp det där, tycker du? Ja, eh, bok och mediemässan där har jag varit med och hjälpt till och organiserat. Eh, vissa år mer och andra år mindre. Eh, och eh, hela tiden har ju temat på de här bokmässorna varit yttrandefriheten. Fast lite, lite på, ur, ur olika perspektiv och, och så. Eh, den här gången så kommer det ju vara eh, yttrandefriheten och politiken på bokmässan. Där kommer det ju då lyftas fram olika partier och deras synpunkter på olika saker. Och det här med yttrandefriheten och begränsningarna som den har, det måste upp till diskussion. Och därför kommer den tas upp på Bok och mediamässan nu i 20 augusti. Ska man få ifrågasätta exempelvis de olika religionerna? Hur långt ska man få gå. Hur mycket ska man få kränka andra människor? Och jag är ju den här uppfattningen att eh, man ska få acceptera att man kan bli kränkt. Och, och att man blir kränkt och har ha yttrandefrihet. Det är ett val. Antingen så accepterar man att man blir kränkt och så har man yttrandefrihet. Eller så har man ingen yttrandefrihet och accepterar inte att man blir kränkt. Men det är väldigt knepigt för att man kan bli kränkt för allt mellan himmel och jord. Och olika människor blir kränkta olika mycket. Vissa blir kränkta för ingenting och vissa blir kränkta för nästan ingenting. Och sen blir vi kränkta, som jag sa, för olika saker. Så att det är så enormt farligt att komma in på det här området och använda det som argument att begränsa yttrandefriheten, att människor kan bli kränkta. Det är väl en del av yttrandefriheten, för guds skull. Mm. Tror du att muslimer, till exempel, då, som vi pratade om, är de mer lättkränkta än, än svenskar? Mm. Jag upplever att de är extremt lättkränkta. Och de som är minst lättkränkta är väl svenskarna. De sväljer ju allt hela tiden. Vi får ju höra hur dåliga vi är, hur, hur värdelös kultur vi har. Vi får höra, vi, vi, tas, tas, vi, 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 vi tas ifrån våra fri och rättigheter. Och vi protesterar inte. Vi går och jobbar och sliter och försöker göra det bästa. Och vi gör allt för att uh, vara bäst i klassen hela tiden. Och det här utnyttjar våra politiker och makthavare. Så att jag tycker, jag måste säga, att svenskarna är inte speciellt lättkränkta. Utan de är bra däremot på att och, och knyta näven i byxfickan. Jag tänkte ju säga det. Ja. Möjligen så knyter de näven i byxfickan då. Mm. Ja men så är det faktiskt. Det, mm. det, är, det är skrämmande. Ibland önskar jag faktiskt att svenskarna var lite mer lättkränkta och reagerade på det som händer. Mm. Och det är, Man kan tycka vad man vill för det finns så mycket att reagera på idag. För det är så mycket som är fel i vårt samhälle. Från stort till, till, till smått. Men att det reageras egentligen ganska lite på det. Det enda folk reagerar på, det är det politiskt korrekta. Vi har ju massor av åsiktspoliser som springer omkring på skolor och överallt och som reagerar på att folk gör ditten och datten. Men när det gäller de viktiga samhällsfrågorna, så är det helt tyst. Helt tyst. Inte helt tyst, men tyst. Det som är det viktiga, tror jag, det är att och, och, och fråga sig vad har vi för nytta av det här som händer idag? Och vad kan det leda till för någonting positivt? Det här som Paludan gör nu, vad kan det leda till för positivt? Det tror jag är en viktig fråga att diskutera. Mm. Vad tror du då? Jag tror att det här är väldigt, väldigt bra. Därför att det kommer väcka många människor. Även om det innebär att det är poliser som skadas, vilket jag är jätteledsen över. Och att det är bilar som bränns upp. Det är också väldigt tråkigt för de det drabbar. Och massor av andra saker som händer. Människor som skadas och skadegörelse av egendom. Så gör det att människor vaknar upp. Att eh, människor tvingas ta ställning. Att eh, människor tvingas eh, se verkligheten för vad den är. Att förstå att en spade är en spade, som man brukar säga. Så att jag tror på... Jag vill inte att det ska vara någon sån här salami-metod. Att det går långsamt, långt alltså, så grodan kokar. Eh, och sen till slut dör. Utan jag ser gärna att vi, vi kastas in i eh, ordentliga påfrestningar för att svensken ska vakna upp, att europén ska vakna upp, att världens människor ska vakna upp och fatta att nu får vi göra någonting åt vår situation. Annars kommer vi förlora våra friheter till multinationella företag och en finanselit som inte vet hur demokrati stavas eller hur yttrandefrihet stavas. Jag menar de här människorna, de här företagen som Ja, Twitter gällde det ju förut, nu har inte han köpt den än vad jag förstår, Elon mask. Men Google, och Twitter, och Facebook, och Youtube och, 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 och de, alla de här stora företagen. McDonalds allihopa. Det är ju egentligen de som styr. Det är ju inte våra politiker. Utan de här storföretagen och de här investmentföretagen som Blackrock och Vanguard, Det är ju de som styr världen. Det är de som styr världen, inte våra politiker som ska styra världen. När folk vaknar upp, kommer de göra det för att det är nödvändigt. Det händer någonting som gör att de måste resa på sig. Och det är dags att göra det nu. Det är verkligen tid. Och jag tror att det positiva med de här sakerna som händer, det gör ont, med det att vi börjar vakna upp. Och Coronakampanjen eh, var det bästa exemplet. Därför att när Coronahysterin var som värst, så ledde det till väldigt drastiska, drakoniska, Um, uh, ja, saker som hände från maktens sida mot folket. Vilket gjorde att faktiskt många vaknade upp. Många gick ut och demonstrerade. Sen kan man tycka vad man vill om vaccin eller inte. eller vad det är, Men det gjorde att folk började engagera sig och göra någonting. Mm. Så jag, jag tror på att det enda som kan göra att människor förändrar ett beteende, det är nödvändigheten. Att de tvingas till det. För att det blir så himla jobbigt annars. Mm. Men vad kan vi göra då för att få tillbaka en riktig yttrandefrihet som gäller för, för allt och alla åsikter och alla? Vi kan stötta sådana här typer av initiativ. Oavsett om vi tycker personen bakom är dålig eller om han är bra. Eller om saker som på något sätt sätter saker på sin spets. Så att vi får igång en ordentlig diskussion om våra frihetsfrågor. Du menar ett sådant initiativ som Paludans? Exempelvis. Ja, mm. Jag, menar, jag vet ju själv jag reagerade från början. Jag ja, jag kunde jag jag inte skilja på sak och person. Utan, men, men nu tycker jag att han är, är en hjälte på många sätt och vis. Samtidigt så är han inte helt oproblematisk. Men han är en person som tar tag i en fråga som är viktig att det lyfts upp. Och Det är ju jätteviktigt. Vi behöver fler sådana människor som gör det. Och inte bara massa människor som tycker, utan faktiskt gör grejer som tvingar människor att ta ställning. Vill vi leva i en eh, demokrati med yttrandefrihet i framtiden, eller vill vi det inte? Mm. Det är bara att svara på det själv. Vill vi ha ett rättvist samhälle, eller vill vi ha eh, ökade inkomstskillnader så att en liten, liten elit av globalister som Rothschild och, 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 och Wallenberg och allt, äger precis allt som finns i samhället. Där vi andra bara får gå och hyra eh, det vi, vi, vi får, vårt hus vi bor i, eller vår cykel, eller vad det nu än är. Vi vill leva i ett sånt samhälle. Nej. Men tror du inte att många människor, vanliga svenskar, mm. eh, är att de har inte ens märkt att yttrandefriheten har börjat eh, ta sig ifrån oss, steg för steg? Jag tror nog att väldigt många faktiskt har börjat märka det nu på sista tiden. Det märker man. För att de har ju lärt sig att vara tysta. De vet när de ska vara tysta. De vet vad de inte ska säga. Och det är ju ett bevis om något på att de har märkt av det. Annars hade de ju råkat försäga sig. Och det märker man ju på arbetsplatsen. Det märker man ju överallt. Att människor vet precis vad man inte får säga och vad man får säga. Vad som är politiskt korrekt och inte politiskt korrekt. Så att de vet om det. Däremot så tror jag inte de förstår vilka konsekvenser det har för deras egen framtid. Det kan de inte förutsäga, för det är väldigt svårt att göra det. Men de är fruktansvärda. För när väl finanseliten har fått på oss de här bojorna och skapat det här kontrollsamhället som jag är övertygad om att de vill skapa, då tror jag det är väldigt svårt att ta sig ifrån det. Då har vi så att säga gett bort en frihet som vi kanske aldrig kan få tillbaka. För de har idag medel som de aldrig haft tidigare. De har vapen i form av nya tekniker och kontrollsystem som aldrig tidigare har funnits. Det är bara att titta på Kina. Nu känner inte jag till detaljerna men har jag förstått det i Kina så har man något form av system där det ska löna sig att vara politiskt korrekt. Mm, och där man ska bestraffas om man inte är det. Genom att man ska då få poäng på något sätt. Ja, just det. Jag känner inte till detaljerna. Det är någon slags credit ja, score? Någon, ja, någonting sånt. Mm. Jag vet inte hur, om det är, vilken nivå det är på, om det är stort eller litet. Men oavsett det, den kampen vi har nu framför oss, det kanske är vår sista kamp. Klarar vi den, vilket jag är övertygad om att vi gör, då kommer vi få en mycket bättre värld. Mm. Men klarar vi den inte, då är det George Orwell pratade om, det är verklighet, fast hundra gånger värre. Mm. Så vad kan du upp, uppmana våra läsare eller våra tittare till nu? Det är att resa er ur sofforna, slänga mobilen. Kanske ha kvar den, men sluta uh, surfa hela dagarna. Ta ut och ta ansvar. Det handlar om er själva och er framtid. Det handlar om era barns framtid. Och det handlar om att uh, sätta de egoistiska intressena, uh, sidosätta dem lite. Och titta på uh, våra gemensamma intressen. Vi, vad vill vi leva i för framtid? Vad är det för framtid vi vill leva i? Vi vill leva i ett framtid där det är storföretag som styr varenda litet, eh, litet steg vi tar i våra liv. Där det är storföretag som bestämmer vad du ska tänka, där den fria viljan bara är ett minneblott. Det finns ju kända, en frä, känd framtidsfilosof, eh, kommit inte ihåg hans namn, jag menar, en menar judisk intellektuell kille som har kommit med framtids... Eh, förutsägelser som är helt fruktansvärda. Bland annat att eh, i framtiden kommer den fria viljan bara vara ett minneblott. Hariri eller någonting sånt. Jokor, yari eller Hariri, jag kommer inte ihåg. Men eh, det är mycket möjligt att det blir en verklighet. Att, vi inte, att den fria viljan inte kommer finnas. Att inte människor längre kommer välja. att Tänk om vi integreras med eh, den nya tekniken och maskiner. H vad kommer hända med människan? Alltså, det är många viktiga frågor. Och utvecklingen är fruktansvärt snabb idag. Och det kräver att människor tar ansvar. Just det, men jag tror inte så många människor faktiskt vill leva i en sån värld. Men hur får vi dem att, att förstå att de måste agera? De tittar ju kanske inte på det här programmet heller. Jag tror Hur kan vi att, nå dem? Ja, en Väldigt bra fråga att du fortsätter att driva frågan. Jag tror inte att vi kommer väcka 90% av människorna i världen någonsin någon gång. Jag tror aldrig vi har gjort det. Och vi kommer aldrig, det går inte. Nej men 30% då? För, för de bara följer strömmen. Det det handlar om det är att väcka de här, den här procenten, eller de här 10% som faktiskt vågar gå emot strömmen, vågar ha en egen uppfattning. Att få dem att ta steget och börja göra någonting. Och jag tror att det är de människorna som alltid har varit anledningen till att världen har förändrats eller bytt riktning. Det är dem vi måste väcka upp. Och vi måste väcka upp människor från vänstersidan och högersidan och allt vad som är där. Frihetliga människor. Alla rörelser. Att vi förstår att finanseliten, de har makten genom att härska genom att sända och oss. Och att vi nu måste titta på vad har vi gemensamt allihopa tillsammans? Vi har våra friheter. Nu får vi lägga allt det där andra åt sidan. Därför att om vi inte gör det och enar oss, så kommer vi inte kunna ha några som helst diskussioner som inte finans, finanseliten eh, tycker att vi ska ha. Och jag menar, jag är ju mycket emot den här invandringspolitiken som vi har idag i Sverige. Jag anser att man har förstört hela Sverige. Och jag vet att samma saker är många människor som har runt i hela Europa. Den frågan är ju otroligt viktig. Men det är ännu viktigare att vi har en yttrandefrihet. För en dag så kommer de kanske kriminalisera diskussioner om invandring. De är redan på väg att kriminalisera saker på nätet. Mm. Att man ska få diskutera det här med invandring och inte. Och en massa andra viktiga frågor. Titta på exempelvis vaccinfrågan och coronafrågan. Hur man oerhört fort lyckades på nätet um, gör det förbjudet att ta upp. Hur man stängde ner olika kanaler bara för att de hade nämnt det minsta kring vaccin och corona. Och jag, jag menar, vi måste enas nu. Vi måste lägga de här andra frågorna åt sidan. Inte för att de är oviktiga, de är oerhört viktiga. Men om vi inte kan diskutera någonting, om vi inte har några friheter, då finns det inga frågor vi kan diskutera. Mm, helt rätt. Um, jag tror att jag tror ändå att du säger att det bara är ett fåtal procent, vi kommer inte kunna väcka så många, vi kommer inte kunna väcka vad sa du, 90 procent. Nej, det kommer vi inte Det inte. Nej, men hur ska vi, de här människorna ändå som är inte den drivande spetsen, utan Just de det. andra måste vi ju ändå få Vi måste ju ändå få dem att förstå att, att, vi mm. är, att yttrandefriheten är i fara, vilket mm. de kanske inte gör idag. Bra. Och, och då, mm. eh, visst, fri media hur, går ju starkare vi nu. Men, mm. Mm, vi, kan, vi kan väcka dem på många olika sätt. Ett, det är ju alternativmedia. Att professionalisera mm. alternativmedia. Göra den både djupare och bredare. Vi har inte en bred alternativ idag. På det sättet att vi, vi bevakar inte många frågor. Vi måste ha bre, bredd och djup. Det är jätteviktigt. Och vi måste framförallt börja ta upp rättvisefrågorna. Eh, och, och vi måste börja ta upp frihetsfrågorna mycket mer. Och sen måste vi också ta upp att vi gör det här för att vi bryr oss om människor på riktigt. Det gör inte finanseliten. Sen hoppar vi över till plattformar. Vi måste bygga gemensamma plattformar. Där vi tillsammans eh, kan, kan så att säga, ta tillvara på våra intressen. Det kan vara allt ifrån djurrättsorganisationer som är opolitiska och inte eh, extrema åt det ena eller andra hållet. Det kan vara fackföreningar där alla tillåts vara med oavsett åsikt. Det kan vara banker där vi helt enkelt eh, alla kan vara med även om man har eh, vad man har för åsikt så länge man inte stöttar terrorism. En annan sak är att bygga olika typer av nätverk. Mötesplatser där man kan träffa människor och man vet att här kan jag säga vad jag tycker och tänker oavsett vad det är och jag blir inte utesluten i gemenskapen. Vi måste skapa nya nätverk, plattformar för att mötas. En annan eh, sak som vi måste göra det är att vi måste starta en, en, en kulturscen, en kulturkamprörelse. Där eh, människor som håller på med kulturarbete, det kan vara konstnärer, det kan vara musiker, det kan vara teater, stand-up commonder eh, och så vidare. Där de kan mötas, där vi skapar vår egen scen. För den scenen idag som, som globalisterna har, och finanseliten har, den scenen där får inte alla vara med. Utan där har man uteslutit en stor mängd människor. En annan sak är att vi måste ha en riktig aktiviströrelse som ordnar demonstrationer, flygbladsutdelningar. Och vi måste också ha en rörelse ute på nätet som är mer aktiv. Man kan säga en rörelse där vi, vi är som en, en stor mängd människor som agerar som vänstern har agerat fast vi gör det för yttrandefriheten. Vi ska protestera så fort någon politiker eller makthavare går emot våra mänskliga rättigheter, vår yttrandefrihet, våra grundlags, eh, grundlagsrättigheter. Så ska vi vara som en stor svärm med, med, med bin som eh, går på en sån här politiker och säger att där kan du inte göra. Det där är inte okej. Okay. Mm. Eh, och säga ifrån. Och, eh, så att det ska vi göra. Vi måste bli framförallt mer eh, positiva. Vi måste också... Lösningsorienterade ja, och positiva. Starta någon slags plattform där man kan samla produ produkter och tjänster som inte gynnar globalisterna. Där man kan handla rätt typ av varor och mm. anlita rätt typ av frisörer eller vad det nu kan vara. Alltså, vi oliktänkande, eller vi som är för friheten, vi är många. Vi som, som, som grupp så är vi egentligen starkast och har mest makt när det gäller att vi är konsumenter. Om vi skulle kunna hitta våra nätverk som konsumenter, då skulle vi kunna utgöra en mycket, mycket stark grupp. Jag skulle nästan vilja certifiera alla företag man går och handlar till. Så att man fick en certifiering. Det här är ett certifierat företag, de är för ett de handlar hos oss. Det här är ett företag som inte är för yttrandefrihet. De här går finanselitens ärenden, handlar inte här. Mm. Så att vi hela tiden missgynnar alla företag som eh, går eh, ja, yttrandefrihetshatarnas ärenden eh, och globalisternas ärenden. Så att vi, vi vanliga människor kan välja. Man vet att ni gör ett gott val. Det här är för någonting gott och det här är för någonting ont. Mm. För att många av de här, de, finanseliten använder ju sina företag för att eh, snedvida debatter, att eh, ta bort åsiktsfriheten och yttrandefriheten. Det är bara att titta på Twitter var det avslöts. Hur de helt, de föraktar ju det fria ordet. De låter inte konservativa väljare komma till tals, utan de låter vänsterextrema väljare komma till tals. Alla ska få komma till tals. Både vänsterextrema och högerextrema och höger och vänster, liberaler, allihopa. Mm. Det är ett sånt samhälle vi vill leva i. Det är det som är ett sunt samhälle. Så med pluralism en... på riktigt. Ja, Så yttra... en yttrandefrihetscertifiering, det, det ser jag fram emot. Det låter helt ja. fantastiskt. Mm. Ehm, har du några avslutande ord innan vi lämnar det här ämnet, Tobbe? Ja, jag, jag tänker så här att allt det här som händer idag, det är en spännande tid vi lever i med Rasmus, Pal, Rasmus Paludan och, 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 och alla människor som håller på där ute på nätet och propagerar för, för olika saker. Så har vi en sak gemensamt och det är att vi vill ha mer yttrandefrihet. Och jag hoppas att allt det här sen ska leda till en, en folklig resning, en stor samhällsförändring, en revolution, en fredlig sån. Där vi till slut ska ha skapat ett samhälle där alla människor får tycka och tänka som de vill. Och där där vi kan se tillbaka på den här tiden som en tid där mörkret härskade men ljuset segrade. Lite som i Sagan om ringen. Där vi ser på de här globalisterna som George Soros och Rothschild och alla hans banker över världen. Där vi kan titta på Bill Gates och minnas den tiden som att vi besegrade de här onda människorna och folket tog makten. Det skulle vara helt fantastiskt. Ja, jag instämmer verkligen. Stort tack för att du ville berätta om det här. Mm, tack själv. Tack. tack för att ni tittade. Mm.